Så, vi rullar mot Ystad och Viktor här bak blev lite sen, så vi får pressa den där stackars bilen. Men resetips då, det är ju stödstrumpor för att inte samla vätska, det ser för jävligt ut. Och midjeväska, swallow clock och... Det är standard. Har jag glömt något? Ett glatt humör. Ett glatt humör. Fredag. Det kan inte bli bättre. Exakt. Vår chaufför kör ju M5 och sånt där egentligen. Så vi tror han lyckas få dit oss i tid. Om 4 timmar är atletmötet då. Och vi är inte ens i Jönköping. Vi har en 4-5 timmar kvar. Vi får se. Det luktar svett va? Nu åker Fantastic Line-tishan på här vet du. Är fina grejer. Man tillhör något. Det är som att ha en sån MC-väst på sig. Man känner sig kaxig liksom. Jag är skyddad. Och den som går med mig är skyddad. Det var bra. Det är ju så Viktor. Det är sant. Jag ser att du har på dig den så jag... Nu matchar vi. Nej. Vad heter det? Så här ser det ut nu då. Vi har kommit hit. Ganska schysst tillställning. Första grenen blir marklyft. Med lake och cirkellyftstången står laddad där borta. Ja. Så vi börjar värma upp om en liten stund då. Kommer värma upp. Stålberg har lite grejer med sig. Jag tar ut med lite massagepistol. Vi har kylspray. Tröja. Det är riktigt nice. Det är det där. Två år i rad. Nu ska vi kamma hem vintern igen. Så här lugnt har allting flyttat för bra. Verkar för flytt med vädret och inga större skandaler än. Nej, valet av grenar då, känns rätt. Med tanke på vilken plats vi är på så känns det rätt. Det var inte de jag hade tänkt mig från början egentligen, men köra pull push på asfalt och stängt i skuldra här, det känns inte riktigt bra. Så därför fick vi lägga in farmors ok istället. Så det känns bra med tanke på var vi är. Ja. Några avhopp har du blivit eller? Ja, 3 stycken totalt. Ja. 2 killar från Balken, då Nedsmin och Sassa. Och även Mikkel från Danmark. Och alla tre är under på coronaregler som har ställt till lite grann. De från Balken kan inte resa hit och Mikkel har blivit varnad från jobbet att han inte ska åka hit. Av sin chef då att han kan riskera jobbet och så här om han åker. Så det är det handlar om. Ja, men vi får komma och prata mer sen när vi tävlar igång. Absolut, ja. Tack. Lite objektiv syn från spiken. Objektiva, om du vill att jag ska berätta hur det går så tänker jag inte göra det. Men objektiva är att alla kommer vara starka som fan idag. Det är gött.
Det är ett trevligt arrangemang trots rådande omständigheter. Ja, det är riktigt bra gjort av Bamse där. Och sen kommer det bli en riktigt bra tävling trots att vi inte har så mycket publik. Så det kommer bli riktigt roligt. Jajamän. Vad säger du om grenvalen och sådär? Är det något som du reagerar över? Nej, alltså grenvalen tycker jag är riktigt bra. För det kommer ju verkligen testa hela kroppen. Så den starkaste killen kommer helt klart vinna liksom. I'm here with Ole Martin Christiansen, Norway's strongest man. Last year you came 7th place. Well, yeah. What happened? Wow, it was a shitty competition for me. You know, I got 3 reps on the log, but I got just 1. That was good. Yeah. Anders is a strict judge. But really, you weren't allowed to just drop it. No, I wasn't allowed to drop it. So okay. I'm used to do that. But now they took away that rule. So you can just. Yeah, and it was a shit competition for me, but what can you do? You guys were stronger, but today I'm stronger, so. You look strong. So it's hopefully podium finish your goal? Or first, for sure. First place podium is the goal, but I'm happy with the podium. Last year the top 2 qualified for Arnold's. Yep. Now it's just number 1 again. That's the one we're fighting for. I already qualified, so you can give us something to do. we'll fight, but it's gonna be fun. It's always fun to be with you in the same competitions. Last time, World's Strongest Man. Yeah, yeah. And no, that was before Provaster. Yeah, yeah, yeah. And then was the World's Strongest Man, and was Sveriges Provaster. Now we're here again. Give it all. Fine. Thank you.
Never at ease, I don't know a limit. Chasing a dream, I don't know what sleep is. I got a queen, she lit me the evening. She ripe like a peach and she snapped me the snippet. I'm well overdue for that link up in person. Text me to fall through, it's murder, she wrote it. Still up with courage, you're doing a service. Pull up to the crib, I'm equipped with the brush strokes. Cut throat from the low low, where no love goes. Women buddy buddy like it's been dad. Wanna fuck me looking at the bill stack. Off the bubbly buddy, I've been stressed out. Let the smoke scream from my chest out. Niggas laced up, I really hate love from a stranger. Shit is fake stuff, only need it from you. Yeah. Crash land in the palm of my hand. Bad little flex, wanna play by the coast. Carry the torch, I'm way up in Slitty, wherever we float. I came from the cold, used to rest on the floor. I stitch up my wounds, was born a soldier. Flipping the struggle, I'm taking it worldwide. Hold it down when you talk to me. Say it is what it's supposed to be. Say it loud, but I mean it too, yeah. Talk that good when you talk to me. Say it nice and I give it to you. You know my word is bond, yeah. What we on now is wild, shit a trip, yeah. Life is lit, take a breath, that's it. Now it's wild, this shit a trip. Life is litty, you shit a gift, bitch, I'm him. I don't really lack nothing. Trip black fish, hit the splash button. Niggas landlocked, too bad for them. And they liable to talk, but it's mad rubbish. It don't mean nothing. From the sword, trying to make it to the top floor. But the penthouse, pin games, something mad guts, bros. No sleeping, been a task rabbit, been a lab at it. The chief of the tribe I put on for my village. Used to be local, I'm taking it global. Sharp with the focus, she catching emotion. Treat that holistic, I give it a physics. Fuck your opinion, just did a show, only spit raw material. I'm independent, bitch, I'm in the building. Look what we build it, it feel like no ceiling. We taking it worldwide. Hold it down when you talk to me. Say it is what it's supposed to be. Say it loud, but I mean it too, yeah. Talk that good when you talk to me. Say it nice and I give it to you. You know my word is bond, yeah. What we on now is wild, shit a trip. Life is lit, take a breath, that's it. Now it's wild, this shit a trip. Life is litty, you shit a gift, bitch, I'm him.
pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car in the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car in the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex on. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, no, no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a 6-4-4. Cash money like 504. Ball like AD24. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car in the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I'm a real one, my day ones. Try speak up, can't say none. Try dig dirt, there ain't none. I make the money that save up. 10 to 80, my save ones. Take the top on the base one. New car, race on. Fast lane, pace on. With the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet. I'ma teleport, might vanish. I'ma wake up, do damage. Drawing number 7, he's bored though. Working all night, need more though. I remember nights I was poor though. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ja, men det var ju Farmers Walk där som räddade ställningen lite. Nu får man försöka hålla det. Ok och husappell sten kvar. Precis. Vi kör nu, tar Kolung som vi har gjort nu hela vägen. Som sagt, han säkrade lite nu när vi körde Farmers här. Nej, men det känns bra. Man märker ju skillnad på det här med att det inte är typ publik, att jag är lugnare. Tänker till mer och man förlorar ju massa energi på att gå runt och skrika och heja med, så mamma får ta det lugnt och göra sitt bästa bara. My body.
Yes! Vad fan ska man säga? Ja. Vilken känsla. Ångest hela tävlingen igenom. Ja. Gör en sån där känsla att man svårt att hitta goet. Ja. Man är i bra form, man är stark, men det är väl kanske tävlingsrutin. Man hypar inte upp förrän det behövs liksom, men jag var lite rädd att man inte skulle ta det där. Det var inga stora marginaler. Det var jämnt ända fram till nästan tredje eventet. Eller ja, näst sista till och med. Besviken på marklyft, men... Ja, de har ju lagt dem tidigt i början. Ja. Frågan är om, liksom, om du var lite kall, stel, eller var inte beredd på... Vikthoppen var förbestämda, inte som jag brukar göra på träning. Han börjar få det tungt nu. Det är 20, den 20, väger lite. Ska jag hålla, eller? Ja, men den väger lite grann, ja. Jag vet, jag har en till. Ja. Ja, stocken, vart som det vart, känner mig i bra form. Det bara räckte inte, man får nöta vidare. Mm. Allt annat tycker jag gick mycket bra. Ja, sen så började vi flytta på. Jag tyckte du höll lugnet och sen så liksom du säkrade nästan tredje grenen där. Då visste man att nu är det bara att hålla. Det är bara att hålla det här. Och sen kommer självförtroendet och sådär. Exakt, exakt. Nej, det var riktigt och, bra. När Olle kom som sagt efter tredje, vill du veta hur det ligger till? Ja. Leder med, vad sa han? En poäng. Ja, ja, man får, en poäng var det. För att slå sig uppåt från en fjärde, femte, det är jättejobbigt bara. Och så gav du ju en fördel i sista grenen där, att du fick gå ut sist. Precis. Då. Jag visste exakt hur långt jag skulle behöva gå. Och hur folk plockar upp den här stenen och sådär. Ja, precis. Beror lite på hur du är byggd, långa armar, om du har stort omfång och sådär. Och jag hade inte så svårt att krama om den här stenen. Nej, jag tyckte du fick upp den lätt alltså. Och sen så var det lite där direkt när du skulle springa där. Att du, jag trodde nästan att du skulle tappa den där i början, men sen så du kramade ihop den och sen så det bara gick sen. Ja, jag bara gick och sen fick jag någon extra rus euforisk där. Rus och började skratta. Jag, det var inte menat för att håna någon. Nej, det var liksom, väl mer att du kände att du vann igen. Ja, jag vann igen. Du, liksom, du säkrade andra året i rad. Jajamän. Och som sagt, som vi pratade med Anders, han kommer ju köra nästa år igen. Och 17 juli, ja. Och vi kommer att försöka hålla då tredje året i rad. Nummer tre som man får åka på Arnolds varje år nu. Ja. Blir det inte Arnolds av i år så är min plats reserverad till 2021 då. Ja. Dubbelsäkrad. Ja, dubbelsäkrad. Ja. Ett år liksom framåt. Ska ta över lite igen? Ja, shit. Det är tungt där. Den väger lite. De är så stora så de avger radon. Vi ses.